Det är islamska ländernas historia. Kalifatet. Här kan ni se det muslimska islamska kalifatets utbredning. De här områdena erövrades under Mohammed, under tiden Mohammed levde, fram till 632. De här områdena erövrades fram till 660. Och de här områdena fram till 750. På kartan kan ni se dagens stadsgränser. Och då kan ni ju roa er med att se vilka länder av dagens stater som var en del utav det islamska kalifatet. I de här länderna hittar vi säkert spår från kalifatets tid. Umayyaderna 661-750. Under Umayyaderna så favoriserades muslimska araber. Och det visade sig bland annat genom att de muslimska araberna bara betalade 10% skatt. Medan icke-arabiska muslimer betalade 50% skatt. Icke-muslimer betalade 50% skatt. Plus en extra skatt för att de inte var muslimer. Det var under Umayyaderna som den stora expansionen ägde rum. Och vi fick det här stora kalifatet. Abbasiderna besegrade Umayyaderna med hjälp av besvikna icke-arabiska stammar cirka 750 vår tid. När man gick i strid så använde man en svart fana. Det var många som var besvikna på Umayyaderna därför att de hade favoriserat araber. Nu så var det istället muslimska tillhörigheten som var grunden för riket och inte att man var arab. Däremot så distanserade man sig då mot de icke-muslimerna genom att icke-muslimer fick en lägre status, lägre social status. Man flyttade också huvudstaden från Damaskus till Bagdad. Riket bestod fram till 1258 då Bagdad förstördes av mongolerna och riket det sippade upp. Här kan man se att redan tidigare hade varit så att det hade delats upp i mindre delar för det var ett väldigt stort rike att styra. Så det vi ser som är med Bagdad som centrum, det är där abbasiderna sitter. Sen finns det mindre sådana självstyrande enheter borta i väst, Spanien, Nordafrika, Kairo, Egypten i ett område. Och sen är det då kärnområdet där abbasiderna sitter, där Bagdad är huvudstad. 1258 gick alltså abbasidernas rike under. På 1300-talet så kommer turkarna och turkarna då, de expanderar sitt område. Så detta blir det Osmanska riket. Och vi kan se här, detta är den, när man ser med alla färgerna här så ser ni hur stort Osmanska riket var fram till 1683. Då man stod utanför Wien med en stor militär styrka. Efter det så försvann riket allt mer och mer. Så, hur var det då i det Osmanska riket? Jo, icke-muslimer såsom judar och kristna fick behålla sina egna lagar och traditioner men var tvungna att betala skatt och följa vissa regler. Så som att kliva av hästen då man mötte en muslim. Kristna och judar slapp göra krigstjänst. Däremot var alla muslimska folk likvärdiga. Det var inte så att turkar favoriserades. Och så lite frågor. Ni ska jämföra islamska staten med kalifatet. Jämför IS kalifat med kalifatet 750 vår tid. Stämmer de överens? Jämför hur shia-muslimer och icke-muslimer behandlas av IS med hur icke-muslimer behandlades i kalifatet och i Osmanska riket. Finns det några likheter och skillnader? Vilka kan rekryteras till IS? Jämför med vilka som utgjorde medborgarna i kalifatet och Osmanska riket. Likheter och skillnader. Och sen IS svarta fana. Var kommer den ifrån?